Idag är vi i lokalerna som används av linodlarföreningen Fransåker. Ett stenkast från Märsta. Och vi ska bereda vårt lin idag, det vill säga vi ska se till så att vi får bort alla skäver, all halm. Och vi ska bråka, skäkta och häckla. Det är de momenten vi ska göra. Det här är landrötat lin som Birgitta har rötat, tror jag, och som är torkat i Birgittas badrum under natten. Sen igår, ja. Så det är torrt och bra, för är det en fuktig dag då är det inte så himla lätt att bråka. Och om jag tar ett grovt strå här nu ur den här bunten, så här ser linstrået ut om det är lite grovt. Och då när jag bryter det så låter det när lintågan släpper från halmen. Och då ser ni att tågan ligger som en krans runt halmen. Och strået är ihåligt så att det är som ett sugrör. Och när detta är färdigbråkat, då blir det så fint som den totten som Birgitta håller i handen. Det är ju nästan magiskt när man får fram lintågan från halmen. Och jag måste säga att jag har varit med i linodlarföreningen i flera år innan jag förstod vad de menade när de sa tåga. Vad är det, tänkte jag, men det vågar jag inte fråga. Men tågan, det är alltså linet, fibrerna som vi ju vill få fram för att så småningom kunna spinna. Och så här kan det se ut. Ni ser hur fint det här släpper. Det är väldigt väl rötat och bra. Och då har jag tagit en bunt så mycket som jag kan hålla i handen och som jag känner att jag kan hålla stadigt utan att de här halmstråna, linstråna glider iväg. Och så kommer vi använda en gammal bråka som föreningen har fått. Det är vår favorit, så därför kommer vi att använda den. Och vi står på en presenning för att fånga upp alla skäver och allt skräp, alla blåner som blir, så man inte sprider det omkring sig för mycket. Och sen kan man ju faktiskt använda allt som ramlar ner. Ja. Man kan lägga det i trädgårdslandet eller någonstans. Och vi har ju pratat om det här med rotjämna hela tiden, och det är därför att det kommer att följa med ända fram till spinningen. Och blir det ojämnt så blir det väldigt mycket spill. Och då håller jag lite under mitten så att jag har ett bra grepp, och så lägger jag in rotändan först och börjar att slå längst ner. Och hela tiden när jag håller på så börjar jag en bit in och så slår jag och drar linet mot mig så att det kommer att knäckas igen på flera ställen. Måste jag flytta handen lite så inte den hamnar i. Så, nu tror jag att det är väl bråkat i den här delen som är den nedre delen av strået. Då vänder jag på alltihopa, och för att hålla still det här linknipet så vrider jag det bråkade linet runt 2 fingrar, för då glider inte alltihopa. En annan viktig sak, det är att man inte stannar bråkningen mitt på och så går tillbaka så här fram och tillbaka, utan man ska dra linet mot sig hela vägen igenom.
det här sättet så viker sig inte linet utan det är rakt hela tiden. För har det vikt sig någonstans på vägen så blir det väldigt besvärligt i häcklingen sedan. Vi har ett annat redskap också som vi tycker är väldigt bra. Och det är en draga som egentligen kan fungera precis som den här bråkan och som gör att vi kan passera skäktstolen. Ja. Ska vi testa dragan? Ja, vi gör det. Ja. Men skillnaden är ju att dragan är ju liten och lätt och den orkar inte knäcka väldigt hårda grejer. Men Nej, så- den är perfekt till sitt ändamål. Till det här är det ju perfekt. Den är ju ganska lik en bråka, men den har bara en kniv och bråkan hade 2. Och här är en metalldel som liksom skrapar av skräpet. Och där borta är utan metall så man kan välja på den här. Och då drar jag ju linet bara rakt igenom. Det är ju fantastiskt egentligen hur mycket som försvinner bort. Nu är det toppändan som alltid är lite svår att få ordning på. Ja, Men då är den här dragan väldigt bra. Det är fantastiskt ja, hur mycket bättre tropparna blev som alltid är det stora ja. problemet egentligen. Det här, Att få dem rena. precis. Och det skräpet som var här förut, Mm. det är sånt som inte går att spinna. Nej, Tycker inte det är jag. alldeles för småttigt. Ja, och sen fullt med skräp. Så här kan det ju se ut och det är ju Ja. inte mycket att ha. Det är bara todigt och korta fibrer. Jag vet inte vad man ska... Dåligt. Kanske, Dreva med eller något. ja det kanske man kan göra. Mm. Dreva är bra. Det är naturmaterial när man ska dreva. Nu går vi över till skäktstolen. Och den, Det här är stolen. detta är stolen, ja. Ja. Och det är egentligen en avfasad bräda som står på en fot. Och så har man ett så kallat skäktsvärd. Eller Ja. skäkteträ eller något. Och du håller Kan ett se som ut. är lite annorlunda där. Ja. Och det här är till för att ta bort resten av de korta fibrerna och skävorna eller halmen som sitter i linet. Och så, det syns ju att det sitter ju faktiskt en hel del halm kvar. Små stickor. Små stickor här Ja. överallt. Och då går det till så att man slår längs skäktstolen. Inte rakt på så utan längs med så att man liksom drar av. Flyger Och den man bort. ser ju att faktiskt att det flyger en hel del skävor. Och sen vänder jag på den här botten. Och jag har gjort så att jag håller linet genom att linda det 2 varv runt. Eller 1 varv runt 2 fingrar. För att det inte ska glida iväg. För det gör det väldigt gärna. Så fortsätter vi på toppdelen. Och jag är alltid noga med att jag inte håller på och skakar på linet för mycket därför att jag tycker att
då trasslar det sig. För inför häcklingen så behöver det vara ganska så jämnt så att fibrerna ligger ganska jämnt. Då är det enklare. Ja, det är rätt. Så, men nu kan vi gå vidare till häcklingen. Ja, nu har vi kommit till sista momentet. Nu har vi både bråkat och skäktat och nu kommer vi till häcklerna. Ja. Och häcklerna är i allmänhet 3 olika grovlekar. Och de består av runda nålar som sitter på en bräda. Och först är det en gles häckla och så finns det en mellan och en tät. Och med häcklerna så rensar vi bort alla korta fibrer som blir blåner eller tov. Och så småningom så har vi den fina lintågan i handen. Just det. Och då när jag häcklar så börjar jag i den grova och jag drar linet i den övre delen av de här nålarna. För det här första, det är lite mer tovigt. Jag fortsätter att vira linor runt 2 fingrar så att det ska hålla ungefär en jämn. Det är alltså precis som när man kammar ett långt hår. Då börjar man ju på topparna och jobbar uppåt. Om man har trasslat till sitt hår. Och i den här grova häcklan så ska allt det som vad ska jag säga, är kort, dåligt, Korta fibrer. knutigt. Ja. Det finns ju mycket sånt. Det ska bort nu. Så, sen kan vi vända på det. Så börjar jag lite här. Här är nu den här toppdelen som ju är... Som innehåller mycket skräp. Ja, Det här är inte så mycket att ha. jag ser att det blir ju en del tovigt lin som sitter här överst. Och jag tycker det är väldigt synd att Vi bara håller reda på den här. dra för mycket därför att drar man för häftigt då blir det ju ändå mindre fin lintåga kvar. Just det. Ja. Då tar vi nästa och då är vi på mellanhäcklan. Och när du slänger det över så ser jag att det landar så att det inte viker sig. Ja. För då Vad bra att du säger fastnar det. det direkt. Alltså det är så starkt så det går inte att dra av. Och det vill inte räta ut sig om man har vikt det. Så det gäller att slänga det så det landar rakt. Men jag tycker vi fortsätter till finhäcklan, tycker du inte det? Jo då, det är dags. Där får vi lite sånt. Man ska ju inte stå och häckla för länge heller. Nej. För då nöter man ju på fibrerna. Och det här, nu när man är vid sista häcklan då går det ju väldigt lätt att dra rakt igenom. För då är det ju ingenting som hakar upp sig. Och det är tur att det inte blåser. För gjorde det så viker det sig hit och dit. Då tappar man kontrollen över det. Absolut. Nu kommer vi in. Är du nöjd? Nej. Ja, egentligen så är jag nog nöjd nu. Det går av bara farten. Men så här fint har ditt lin blivit, Birgitta. Och det här går ju bra att spinna trädgårdssnören av eller mattor eller någonting. Man kan väva mattor menar jag. Eller väva en väska. Men det här är ju fint. Det här är ju jättefina Ja, blommor. det kan man ju spinna något finare. Ibland brukar vi karda detta för Ja. att det ska vara lätt att spinna. Ja, just det. Och då spinner man tov eller snöre eller något liknande. Ja, precis. Alla kvaliteter går att använda. Det är ju bra. Jag brukar göra så här då. Linda det runt några fingrar så, för då blir det aldrig så trassligt utan det är lättare att förvara. Ja. Och så blir det som en liten rulle. Men när du spinner, drar du här då? Ja, det gör jag. Just det. Vad bra. Och då får man fram, då ligger det lite ordnat. Just. Och sen när det gäller förvaringen
så kan man då, jag brukar ofta göra så här att jag viker linet på övre tredjedelen. Sen så spottar jag lite på fingrarna. Och så gör jag en knut. Jag vrider bägge delarna åt olika håll för att annars så håller det inte ihop. Ja, just det. Så, hemligheten. Så. Nu är den färdig.